min serie om rationaliserade härledningar, vars syfte är att förenkla er förståelse för fundamentala härledningar, men också ett sätt för mig att förenkla komplicerade problem till mer enkla. Idag ska vi ta en titt på Pythagoras sats, vilken inte är så komplicerad egentligen, men vars härledning brukar vara för komplicerad för ett sånt här enkelt problem. Så jag skulle vilja visa en mer enkel härledning. Vi börjar med en rätvinklig triangel och kallar den ena vinkeln för alfa och den andra vinkeln för beta. Vi börjar med att dra en ortogonal linje från hypotenusan till det rätvinkliga hörnet. Så vi kan sätta ut en rätvinkel där också. Vad den här härledningen går ut på är att se likformigheten i dessa trianglar. Vi kan se att alfa plus, eller beta plus alfa är lika med 90 grader. Och eftersom vi har en 90 graders vinkel här och beta där, så betyder det att det här är alfa. Eftersom 90 minus beta blir alfa. Likadant i denna triangel kan vi se att 90 minus alfa är beta. Alltså är alla trianglar i denna triangel likformiga. Vi kan ge namn åt de olika sidorna. Denna sida kan vi kalla A, denna sida B och denna C. Men vi kan också dela in C i två dellängder. C1 och C2. På grund av att dessa trianglar är likformiga kan vi dra slutsatsen att C1 plus C2, alltså C, dividerat med B är detsamma som B dividerat med C2. Eftersom detta är hypotenusan på den stora triangeln och B är hypotenusan på den här lilla triangeln. Genom att lösa för B, eller B kvadrat, får vi att B kvadrat är lika med C1 gånger C2 plus C2 i kvadrat. Likadant kan vi göra med denna lilla triangel, då vi kan se att C1 dividerat med A är detsamma som A dividerat med C1 plus C2, eller C. Genom att lösa för A i kvadrat får vi att A i kvadrat är lika med C1 i kvadrat plus C2 C1. Vi kallar denna formel för 1 och denna formel för 2. Vad vi sedan kan göra är att addera de två ekvationerna, 1 och 2, och härleda denna formel, att a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c1 i kvadrat plus 2c1 c2 plus c2 i kvadrat. Denna term kan vi få genom att observera att c1 gånger c2 är lika med c2 gånger c1. Vad vi sedan måste upptäcka är att detta är en expansion av kvadreringsregeln. Så detta kan skrivas om till C1 plus C2 i kvadrat. Men C1 plus C2 härledde vi förut att det var lika med C. Och därigenom kan vi härleda den kända formeln A i kvadrat plus B i kvadrat är lika med C i kvadrat. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.